Idag är det Sankt Erikscupens dag. Vår samarbetspartner, Stockholms fotbollförbund, har bjudit in 11-åriga killar och tjejer för att spela match här på Tele2 Arena. Under dagen kommer det att delas ut 36 stycken gröna kort för Fair Play. Det är de som har spelat extra schysst. Nytt för i år är initiativet Bolla vidare. Tillsammans med Stockholms fotbollförbund har vi nu hittat ett bra sätt att låta urvuxna skor hitta nya ägare. Det gynnar både barnen och vår miljö. Vi vill göra det enkelt för fler barn i Stockholm att uppleva glädjen i att spela fotboll. Så bolla vidare. Du är med!